Nu ska jag ta er med till Penj nationalpark i Indien. Det här är en av de absolut bästa nationalparker i hela världen för att få se den bengaliska tigern. Ja, tigern det är ju världens största katt. Här bor vi på en väldigt mysig lodge som heter Jamtra Wilderness Lodge. Och den ägs av en väldigt god vän till mig som heter Amit Sankala. Jag heter Anneli Utter och jag har en resebyrå som heter Naturresor Anneli Utter. Jag jobbar med ekoturism, jag jobbar med resor till utrotningshotade djur. Så jag kikar väldigt mycket på de olika ställena där vi bor. Ja, hur mycket eko det verkligen är. Och det här är en kamp som uppfyller mina krav verkligen. Varje morgon så åker vi ut tidigt då i parken för att leta efter tigrarna. Och sen på kvällarna så myser vi här på kampen. Och om man vill så kan man prova en sån här starbed en natt och sova under stjärnhimlen. Jag har också resor till norra Indien, till de röda pandorna, till pansarnos hörningar och till Sri Lanka och Uganda. Och jag vill resa med små grupper och använder mig mest av såna här mysiga mindre ekolodger. Välkommen till Jamtara Wilderness Camp.